Var går svenskens gränser för god och dålig moral när det gäller givande och tagande av pengar? I Sverige kan man göra tre observationer kring pengar. Den första observationen handlar om tvång. Tvång ökar betalningsviljan. Tidningen ETC har som företagsidé att skörda maximala bidrag och för sitt kreativa gränstänjande begär till andras tillgångar har Johan Ehrenberg hyllats som en skicklig entreprenör. Att vi måste betala för ETC betraktas inte som något större problem. Frivillighet kommer med upprörda känslor, vilket Joakim Lamotte är ett bra exempel på. Man behöver varken konsumera produkten han levererar eller betala för den, men man är ändå ganska missnöjd med den. Det går så långt att vissa inte nöjer sig med att säga att man ogillar journalistiken, eller ens att det är dålig journalistik. Nej, det är inte journalistik. Människor som varken konsumerar hans produkter eller betalar för dem kan se Joakim Lamotte som ett stort problem. Den andra observationen handlar om transparens. Transparens minskar betalningsviljan. Svenska staten samlar in medlemsavgiften till Svenska kyrkan. Enligt Svenska kyrkans hemsida kostade 6 672 kronor per år för en gotlänning med en månadslön på 40 000 kronor att vara medlem, vilket de flesta tycker är ganska billigt. En förening som till exempel Humanisterna tar 365 kronor per år, vilket många tycker svider när räkningen dimper ner. Men drygt 6 500 är ingen fara eftersom pengarna dras åt dig utan att du aktivt behöver göra någonting. Det är bara den del av din inkomst som kommer in på ditt konto som du är rädd om. Pengar du aldrig ser spenderar du gärna. Den tredje observationen handlar om givande och tagande. När ETC lyckas få ut ännu mer av skattebetalarnas pengar är Ehrenbergs affärssinne än mer beundransvärt. Men när skattebetalaren försöker få behålla mer av sina pengar är han girig. Vill du bli rik utan att bli ifrågasatt ska du exploatera bidrag och se till att pengar dras utan rundturen till pengarnas ägare. Den som däremot vill ha äganderätten till en större andel av sina pengar för att kunna göra fria val kommer att ifrågasättas. Tänker den personen på alla som skulle köpa sprit och cigaretter om hon fick bestämma över sina egna tillgångar? De pengar som går till ETC kan inte rökas bort.